Tja, tja. Marie, titta på Marie. Het som 17 idag, läderklädd och allt. Tackar, tackar. Men läder är det inte. Dagens motocrossåkare är betydligt coolare än så. Okej. Okay. Ja, apropå cool, så om en stund ska vi få se några av de coolaste motocrossbilder som någonsin visats i svensk tv. Så häng kvar. Det är på Stentorpsbanan utanför Kungsör i Västmanland. Och det är alldeles strax dags för det första finalheatet i björnracet. 80 kubikare, 12-15 årsklassen. Och i det här startfältet så är vi extra nyfikna på en speciell förare. Det är ju viktigt att tro på sig själv och ha sina mål här i livet. Att Marcus Norlén från Uppsala har det, det råder ingen tvekan om. Och för säkerhets skull så har han smetat hela bussen full med lappar ifall att han skulle glömma bort. Det är en sak jag börjar med nu i år. Varför då? För alla de som är bäst gör det och jag ska bli bäst. Det är en sån där härlig vårdag i Kungsör. Marcus är stor favorit i dagens seger. Ja, tror det. Snart dags för final, men först... Final är inne. Måste gå och kissa. Det är nästan som man kan ta på stämningen i depån. Marcus med nummer 14 på sin cykel har inte förlorat en tävling i Sverige i år. Kommer iväg bra från grinden. Men allra bäst startar Mikael Blomberg från Badstena. Fast redan efter ett par svängar så är det Marcus som är i ledningen. Och just när vi tror att han ska rycka ifrån startfältet så händer detta. Han tappar inte bara ledningen utan... Placering efter placering. Och nu är det bråttom. Och omgående så visar Marcus varför han är en av Sveriges största talanger på länge. Han flyger verkligen ifrån sina motståndare. Och det är inget snack om vem som skulle ha segerbuketten i det första heatet. Så varvar du nästan hela startfältet. Ja. Man måste se något för spänningen. Självförtroende skulle man kunna säga. Och hur tror ni då att det gick i det andra finalheatet? Det är tävling fram till första hoppet. Sen handlade det egentligen bara om Marcus Norlén. Redan efter ett varv så är konkurrenterna långt, långt borta. Men om andra platsen så är det kamp. Rickard Wressel från Hofors och Kim Magnusson från Linköping. Och se så nära det är att Kims ben fastnar i Rickards bakhjul. Rickard som blir tvåa i heatet, Kim blir trea. Marcus Norlén är på nytt i en klass för sig och har till och med råd att showa lite på det sista varvet. Nej, inte heller den här gången så räckte motståndet till för Marcus Norlén från Uppsala. En talang utöver det vanliga. Häftig entré! Välkommen Marcus. Tack. Det här var ju, nu är de alla så här. Det var den coolaste entrén hittills. I lilla sportspelens historia. Ja. Det är alltså Marcus Norlén som vi såg i reportaget. Välkommen. Tack. Du, som tv-sportens expertkommentator Johan Ejeborg sa, så är du en talang utöver det vanliga. Vad tycker du om det? Jo, låter bra. Ja, en bra betyg. Är det någonting du har hört förut? Ja. Vad är det roligaste med att köra motocross då? Farten. Spänningen. Mm. Hur länge har du hållit på egentligen? Sen jag var 4. Och du är 13 nu? Ja. Får man köra när man är 4 år bara?
Ja, men man får inte börja tävla när man är 12. Så jag fick dispens när jag var 11 år. Så då fick jag börja tävla. Så du fick börja ett år tidigare? Ja, precis. Och nu har du börjat köra internationella tävlingar också? Ja, lite grann. Jag har kört en tävling i Holland nu år. Och då kom jag trea i första hitåt och så ramlade andra. Så då körde jag upp mig till fjärde plats. Och så har jag varit i Finland förra året. Körde nordiska mästerskapet och det vann jag. Vann du nordiska? Var de andra också sådär 12-13 år då, eller? Nej, det var 12-16 år då. Och du vann? Ja. Härligt. Mm. Och nu, det här är en 80 kubikare va? Ja. Nästa år ska du gå upp till 125 kubik. Ja. Det finns de som säger att det är ett väldigt svårt steg. Ja. Varför är det då? Större, går fortare. Är det några fler grejer än att motorcykeln är större och att det går fortare? Nej, det är inte det. Men är det du som sköter den här då? Ja, för det mesta pappa. Men jag brukar hjälpa till lite. Vad är det som brukar strula mest? Nej, det är inget som brukar strula. Är det inte det? Nej. Den går som en gräsklippare? Ja. Men du, den är tung. Så får allt det inte. Inte det? Nej. Får man prova? Ja. Jag sätter den dämpa. Wow, vilka grejer. Det här är tungt. Du har kört sedan du var 4. Hur mycket måste du träna sådär då? Ja, nu tränar jag cross 2 dagar i veckan och sen är det alltid nästan någon tävling på helgerna. Om det inte är det så tränar jag. Och sen brukar jag konditionsträna minst en gång då. Cykla eller springa eller något sånt. Marie, du har lite att... Vi har lite att ta igen där, men vi ser ju på oss också. Det är mycket med kläder och skor, så är det lätt att man gör sig illa? Nej, man har så mycket skydd så det är ingen fara. Det har aldrig hänt dig någonting? Nej, jag bryter foten en gång. Det är det. Och så du har satt upp lappar i hemmet där, du ska bli bäst. Mm. Vad innebär att bli bäst då? Är det bäst i Sverige eller? Nej, bäst i världen. Bäst i världen? Ja. När då ungefär så där? Hur gammal ska du vara? Så fort som möjligt. Då får vi hålla utkik efter Marcus då. Jag ska åka, om det är gått VM nu i 80 kvick då, i Tyskland. Så då är det 2 eller 3 stycken svenskar som får åka dit då. Och åka det. Så man får hoppas att man kommer med dit så kanske man kan vinna VM redan i år. Som 13-åring? Ja. Det är illa. Håll utkik efter Marcus. Och nu ska vi hålla utkik efter 2 stycken andra. Tack för att du kom, Marcus. Ja, tack. Motocross blir den nästa stora trendsättaren och innesporten. Mm. Det märks även i Sverige. Jo, det var så att det var en kompis till mig, som en killkompis då, som körde. Så ville jag titta på honom och så frågade jag pappa om det fanns man kunde testa. Och det fanns ju där borta då. Och då fick jag testa och så var det en jättesnäll kille som heter Mikael där borta som hjälpte mig. Och så började jag köra och så tyckte jag det var kul så. MK Pionjär i Mölndal utanför Göteborg har kanske allra flest ungdomar som tränar motocross i hela Sverige. Klubben har över 100 barn i åldrarna 12 år och yngre. Det går fort och det är kul att köra. Det går snabbt, man träffar kompisar och det är roligt. Man flyger. Hur långt? Träningarna i MK Pionjär, de är helt fulla med ungdomar i alla åldrar. Framförallt killar. Men kanske håller det här på att förändras lite grann. För tjejerna i föreningen, de är numera nästan 10 stycken. Min lillebror började köra här för ett tag sedan och jag fick hänga med dem en gång och köra. Och jag tyckte det var helt fantastiskt roligt så jag började. Och det var ungefär ett år sedan. Det är känslan att åka. Man känner sig fri och det är görskoj. Ganska jobbigt va? Ja, men det är härligt att vara utmattad sen efteråt. Vad brukar killarna säga om er tjejer, ni är så pass få? Ja, jag tror det blir galna när någon kör om dem. För då tycker jag att en tjej kör om mig. Det gillar de inte. Brukar tjejerna köra om dig? Nej. Ja, men någon gång? Nej, det har faktiskt aldrig hänt.
Du, det tror inte jag på. Det är sant. Annie Nilsson som är 9 år har redan hållit på med motocross i flera år. Men riktiga tävlingar får hon inte köra förrän hon är 12. För sådana är reglerna i motocross. Längtar efter att börja tävla på riktigt? Ja, det verkar jättekul. Inte farligt då? Man ramlar och slåss ibland, men det går över sen. Tränar du mycket? En gång i veckan. Räcker det? Nej, lite till ska jag börja träna. Motocross är en väldigt jobbig sport. För trots att man har hjälp av en motor så hoppar och studsar det hela tiden nästan. Hela kroppen får träning när maskinen ska fram. Kan inte motocross vara ganska skitigt ibland? Jo, om det är lerigt ute så om man ramlar så blir det jätteskitigt. Men det får man tvätta. Är det roligt när det är skitigt? Ja. Är det roligare då? Ja. Varför då? Jo, för då är det lerigare och det blir svårare och det blir bra träning. Man måste stå upp så jättelänge och så. Du är stark i benen då? Ja. Jag bor ju längst upp på en våning. Man måste gå 6 trappor upp och ner hela tiden och så dricker jag alltid stark mjölk. Jaha, det är därför. Ja. Det är inte motocrossen som gör att du är stark? Jo, man blir ju stark av motocross också. Och så av att bo högst upp i lägenhet? Ja. Stark mjölk. Vi har ju utlovat riktigt, riktigt häftiga motocrossbilder. Och friåkning, är det något som du har provat? Ja, jag brukar avsluta lite med det efter träningarna ibland. Åka hopp och lite sånt där. Don't try this at home. För nu ska vi se vad några av Sveriges absolut bästa åkare klarar av. Mikael Andersson, fruktar inget. Fredrik Hanna Magnusson, livet en lek. Mats Andreasson, extrem. Framförallt när man börjar så får man ju rannsaka sig själv lite och vad man har för kapacitet. Och att man försöker vara, även om man är nybörjare, så får man försöka tänka lite professionellt att det här är roligt till en viss gräns. Och det gäller att börja smått och sen kan man börja bygga och bygga mera och mera ju mer säkra man känner, för att det är helt och hållet en känsla. Jag brukar stå ganska neutralt på cykeln, stå upp innan hoppet, känna accelerationen. Sen när jag går upp i hoppet så vinklar jag bak mig lite så att jag försöker bli som en pil eller ett med hojen. Jag tar en titt på hoppet snabbt och sen så viktigt med spåret. Upp, gås, ner, bestämt. Slå på, ja, kör igen. Träffas upp i luften och ner igen. Vilken känsla. Vilken känsla. Härligt. Fire! Det där var häftigt, ja, va? Något. Här sitter ni, två häftiga cyklar. Tripp-trapp. Ja. Ja. Är det här något som du ska satsa på sen, Jocke? Jag
tror inte det. Du nöjer dig med den här fina cykeln? Ja. Ja, det är bra. Vad är nästa steg för dig nu då? Ja, det blir väl... Nu i helgen ska jag till Sala och köra en liten cup där. Lycka till. Ja, tack. Och lycka till du också med fotbollen. Tack. Vi ses nästa vecka. Hej då. På med glajerna. Kasta bollar.